extra lopp, fyra stycken till antalet, och vi ska nu presentera det första. Med Ditte Oredsson från Poseidon, bana 1, Sofia Holmberg från Spårvägen, bana 2, Emilia Ström från Trollhättan, bana 3, Linnea Fundberg från Eskilstuna, bana 4, Anna Ladis från Täby, bana 5, Kristina Jansson, Spårvägen, bana 6, Isabelle Rydahl från Karlstad, bana 7, och Elise Gidlövi från Linköping, bana nummer 8. Allting är klart och färdigt, och det är dags att dra igång det första utav fyra extra lopp. Det är alltså nu tid för extra lopp och det är 100 meter frisim för tjejerna på bana 1 till och med bana nummer 6. Sen simmar vi 50 meter fjärilsim för Isabelle Rydahl och 100 meter fjärilsim för Elise Gidlöv i detta heat. Ditte, Sofia, Emilia, Linnea, Anna, Kristin, Isabelle och Elise är de ni ser uppe på tavlan, och det är de som nu ska vara med i det första heatet. Första heatet i vattnet, och solen börjar ju återigen lysa här över Tinnerbäcksbadet, och då ska vi presentera det andra heatet med Solén Arnaud från Södertälje, bana 1, Ida Persson från Ljungby, bana 2, Edith Axelsson Wissel från Ljungby, bana 3, Rebecka Särne från Södertörn, bana 4, Rebecka Loikola från Eskilstuna, bana 5, Tina Huslid Södertälje, bana 6, Lind Huvudsson från Poseidon, bana 7, och Magdalena Hagsten Skada från Örebro, bana nummer 8. Då har vi det första heatet, och det var Isabelle Rydahl med 50 fjärilsim, och hon avslutar sitt fjärilsim på 32,50. Medan övriga tjejer simmar ner emot hundringen, och vi ser 100 frisim i huvudsak på bana 1 till och med 6, och vi ser ett 100 fjärilsim på bana 8, och det är Elise Gidlöv från hemmaklubben Linköping. Det var Linnea Fundberg som var snabbast på 50 fritt upp till vändning 29.49 och är på väg upp ner emot 100 frisim och avslutet. Och kommer att gå i mål på en tid av 1.01.36. Hon föll sedan av ett koppel tjejer, och som nummer tvåa är det Kristin Jansson från Spårvägen 1.04.93 och 1.04.96 för Täbysim och Anna Ladis. Och i så fall så har vi haft gjort det klart det första av fyra stycken extra hit.